55, 55. Jobbe, jobbe. Vad jobbar dere med? Vad jobbar dere med? Mannen min jobbar som läge. Mannen min jobbar som läge. Jag jobbar deltid som sjukepleier. Jag jobbar deltid som sjukepleier. Snart blir vi pensionerat. Snart blir vi pensionerat. Men skattene är höga. Men skattene är höga. Och hälsoförsäkringen är dyr. Och hälsoförsäkringen är dyr. Vad har du lust till att bli? Vad har du lust till att bli? Jag vill bli ingenjör. Jag vill bli ingenjör. Jag vill studera vid universitetet. Jag vill studera vid universitetet. Jag är praktikant. Jag är praktikant. Jag tjänar inte mycket. Jag tjänar inte mycket. Jag tar praxis i utlandet. Jag tar praxis i utlandet. Det är chefen min. Det är chefen min. Jag har hyggliga kollegor. Jag har hyggliga kollegor. Vi spiser lunch i kantina. Vi spiser lunch i kantina. Jag söker jobb. Jag söker jobb. Jag har varit arbetsledig i ett år. Jag har varit arbetsledig i ett år. Här i landet är det för många arbetslediga. Här i landet är det för många arbetslediga.